Hej på er. Hej. Välkomna. Tack. Vet ni varför ni alla tre är inkallade samtidigt? Ja. Vi har nämligen bara en guldbiljett kvar. Det har varit många bra sökande här i Malmö. Så därför bestämde vi oss för att vi skulle ta in er tre samtidigt för att kunna göra en rättvis bedömning. Ska vi börja med dig, vad du heter? Kristin heter jag. Och hur gammal och var kommer du ifrån? Jag är 30. Jag bor i Hässleholm. Jag heter Fina Blomberg. Jag fyller 16 snart och jag bor i Lund. Jag heter Vilma, jag är 15, fyller också 16 snart. Bor i Limhamn. Ja, du är välkommen att köra. Tack. Close enough to start a war. All that I have is on the floor. God only knows what we're fighting for. All that I say, you always say more. I can't keep up with your turning tables under your thumb. I can't breathe. So I won't let you close enough to hurt me. No, I won't ask you. You to just desert me. I can't give you what you think you gave me. It's time to say goodbye to turning tables. Tack så mycket. Välkomna tillbaka. Tack. Vi har varit lite oense här i juryn. Men vi har kommit fram till ett beslut. Tina, tyvärr så kommer du inte få följa med oss till slutaudition i Stockholm. Tack för att du sökte. Tack själv. Du kan lämna så länge så. Lycka till, tjejer. Tror jag. Nu står det mellan er. Och då är det frågan om hur vi har röstat. Vilma, hur mycket vill du ha den här guldbiljetten? Det kan inte så beskriva. Jag vet att det sen Idol startade. Jag har suttit varje år hemma och liksom, jag vill ha en sån. En dag vill jag ha en sån. Kristin, vad ska det betyda för dig? Det skulle faktiskt vara en liten triumf. Jag vill inte dra till med någon snyft historia. Jag ska definitivt inte gråta, men haft lite kämpigt de senaste åren och nästan glömde varför jag ville sjunga. Oj. Och precis hitta tillbaka. Så att jag vill stå där. Ja. Verkligen. Ja, den sista guldbiljetten i Malmö. Vill vi ska gå till Vilma. Grattis. Vi ses på slutaudition i Stockholm. Tack så mycket. Tack för att du sökte, Kristin. Tack så mycket. Tack ska ni ha båda två. Tack.